Pappa, tror inte att ni klarar det? Alltså, varför inte? 820 000, så himla mycket pengar. Men lånen är klara. Ja, de ska väl betalas tillbaka också. Gud, vilka bekymmer ni har. Nej, nej, det är inte jag, det är pappa. Han tror inte att hans barn kan klara någonting. Nej, jag tycker att ni gör rätt. Man måste väl våga någonting om man ska... Nej, jag tycker ni gör rätt. Det tycker säkert alla. De flesta. Hej! Svanström! Hej! Du trivs visst inte så bra här, va? Jo, så. Verkar inte så. Så? Nej, det verkar inte så. Du har svårigheter, verkar det så. Du provocerar, eller hur? Vad fan? Jag sa ju bara hej. Är det förbjudet? Inte trivs så kan du sluta, eller hur? Du är jävligt ledsen att du inte kan sparka mig, va? Du, jag kan lägga ner det här sågverket när som helst. Det är andra sågverk vi kan satsa på. Jag har ganska fria händer. Tänk på det nu. Hörde du? Ja. Fria händer, sa han. Utan sin svärfarsa skulle han inte ha några händer alls. Vad fan ska du reta honom för? Kan väl hälsa som vanligt folk. Ja, det är lugnt. Snart säljer du timmer till honom. Till den? Mm. Aldrig. Kan jag tänka lite på oss som är tvungna att jobba kvar? Så jag ska hålla käften och bara för han hotar med att lägga ner sågverket? Just det. Du tycker det är rätt? Att en sån där jävla disponentsmåg har sån makt. Nej, det är inte rätt. Men nu är det så. Och då tycker jag att du ska hålla käften. Hellre än att 40 man ska bli arbetslösa. Det är såna tider nu. Igen. Men det behöver jag inte du tänka på. Som ska bli skogsägare. Med hjälp av din svärfar. Rena paradiset. Jag vill bara trycka på den här knappen så kommer en flicka och frågar vad jag vill. Oj, oj, oj. Så får jag all näring jag behöver från flaskan här. Jag behöver varken tugga eller svälja. De skulle vi ha i daggården. På kornen. Så behöver de inte i disla. Men det var inte ont längre. Bara när jag skrattar. Så du vill inte ha en rolig historia då? Finns det någon? Ja, jag vet inte. Vi var på auktion i lördags. På Lavsoles. Ja, jag vill inte prata om det söndags, för det var ju ganska dåligt då, men... Ropar ni in den? Nej, nej, nej. Ja, vi ropade, men vi fick den inte. Per och Karin gick högst. 820 000. Men ni ropade i alla fall? Ja, ja. Men vi hade ju lantbruksnämnden bakom oss. Och vi behöver mera skog. Ja, vi hade säkert fått ut en halv miljon för skogen, minst. Men 820 000, det är för mycket. För dyrt. Så vi la av. Jaha. Då är vi ovänner med Dahls då. Och Lövgrens. Varför då? Ja, men det är vi väl inte. Det hjälpte till att driva upp priset. Ja, det är väl fri konkurrens. Ska ni ha kyrkbröllop? Jo, det skulle se ut det. Se ut? Jag skulle åka rullstol fram till altaret då. Nej du. Det var tillräckligt mycket snyft för mig i den här byn. Det blir en regnig förmiddag på rådhuset då. Va? Ja, det var Per som sa det. Var gifte du dig? På rådhuset. Vi skilde oss där också. Ja, det är mest praktiskt. Ja, det var väldigt praktiskt. Nej, men man kan ju vara kär i ett rådhus också. Är du kär i ett rådhus? Vad säger Per om det? Ja, han... Jag talar inte om det för honom.
Vad är det? Stumna jag ser dig. Av beundran. Du, jag har en massa jag måste göra, va? Ja, jag vet en sak. Men nu får du lägga av. Jag måste jobba, säger jag ju. Ja, fan, jag kan ju hjälpa dig. Barbara, du är sur. Jävlar. Fan, jag kan gömma mig på lagret, va? Nej, men stanna här nu. Jag kan ju prata med honom. Han har ju så ledsamt nu. Hans fru är sjuk. Det är väl inte min business? Business? Vad är din business då? Jag kan väl inte bry mig om alla gamla gaggiga åkerspöken som stultar omkring här. Bryr du inte om någon, du? Jo. Det räcker inte. Vi hade det väldigt bra. Det var bra mellan oss. Tyckte jag. Men det tyckte visst inte han, visade sig. Det är nästan alltid så att den ena är mer kär än den andra. Och den som är mest kär är alltid svagast. Och så försöker man få över mer kärlek då. Så blir man efterhängsen. Så blir det ännu mer misslyckat. Ju mer man kämpar, desto värre blir det efteråt om man har förlorat. Då är man riktigt värdelös och ratad. Så kommer grubblet. Man har valt fel. Livet är misslyckat. Jag blev sjuk i samband med skilsmässan, så att han fick vårdnaden om Gunilla. Men Mattias då? Mattias, det var rena katastrofen nu. Nej, jag är klar med det där nu. Jag grubblar inte längre. Jag är där jag är. Jag vet vad jag har framför mig. Jag har hittat min plats. Liksom. Gud, så resignerat det låter. Så där tänkte jag också. Jag var färdig med livet och det fanns inget mer. Men det kan ju ändra sig våldsamt. Jo, men visst. Titta på mig. Ja, men jag vill inte ha några fler förändringar nu. Det räcker nu för min del. Jag är... Oj, nu är jag sent ute. Hur ska jag hinna nu då? Om jag kunde flyga. Hej då. Hej då. Hälsa Per. Ja, tack ska du ha. Mm. Hej. Ja, det ska jag säga, Lars-Erik. En måste vara stark som en oxe. Om man ska hålla på med ett sånt där arbete. Envis som en åsna, stark som en oxe, klok som en uggla. Du skrattar du, men du vet väl hur jag sprungit omkring? Ja, jag vet. Ja, jag har nog hälsat på de flesta här i socknen. Jag har läst kyrkböcker och husförhörsböcker, protokoll från sockenstämmer, mantalslängder och boskapslängder. Jag har varit inne på landsarkivet i Göteborg och kammararkivet i Stockholm. Ja, det har jag inte letat efter. Det är ingen idé att leta efter. Här ska du få se någonting. Nej, men var var det nu då? Vad märkvärdigt, jag hade ju upp. Där är det! Kan du gissa vad det är för ena? Nej. Det är dina förfäder. Och de här? Ja, din farfars far. Magnus Dahl.
och barnet i klänningen är Ragnar. Är det för ena som köpt Molins? Heter Jonsson. De är här nu, det är Rökhusgårdsteg. Ja, de är pensionärer så de kommer nog vara här mycket. Det är väl bättre folk än de som bodde där förut i alla fall. Evert och Lisa, vad hade du emot dem? Nej, nej, nej. Jag pratar om Molins, sommargästerna. Det var ett pack det. Evert och Lisa, de ska vi inte prata om på samma dag. Trevligare människor har vi inte haft i den här byn. Tackar. Ja, det är ett faktum. Ja, tack. Att någon skulle höra det. Jag vill inte att du ska se mig så här. Det är inget farligt. Har du varit något söt? Nej då. Men du kommer bara över mig. Och det är gammal. Det händer aldrig att du börjar gråta. Nej. Varför är du så undlig mot mig, va? Du... Har jag gjort något? Va? Har jag gjort något ont? Du kan ju inte ens se mig i ögonen, va? Men du, talar nu om vad det är, va? Jag står inte ut längre. Titta mig i ögonen och... Va? Ja, men och se om jag har gjort något. Han är med och stick till din jävla bingo-gubbe istället. Vadå? Det här är du polar med bingo-gubbe. Tror inte jag vet det. Tror jag vet att du har ihop till mamma? Du menar Åke? Då måste du ha följt efter mig. Och sett när vi har suttit och pratat. Och hur du har sett ut när du har kommit hem. Ja, men varför har du inte sagt någonting då? Åke är en människa som jag har träffat när jag var och spelade bingo. Va? Ja, vi har träffat sådär 10 gånger och suttit och pratat bara. Men det är ingenting. Han är sjuk, han är epileptiker. Han vet sämre kå för dig. Nej, men det är ingenting emellan oss. Ja, men för att tro att de får oss som handlar med. Nej, det kunde jag inte, för pappa var så irriterad när jag spelade bingo. Så gjorde jag av mig så mycket pengar, jag skämdes. Men därför kunde jag inte heller tala om det här med Åke. Vi var ju bara ute några gånger och pratade. Jag har inte varit och spelat bingo sen pappa dog. Jag har inte träffat Åke eller inte ens tänkt på honom. Så är det därför som det är så här konstigt så... Då får du sluta med det.
Hej. Hallå. Du kör full dag även på lördag. Ja, det är bäst att passa på nu, vet du, när man är ledig. Kör du åt far din? Nej. Det är bara lite timme jag ska ha. Såga själv till hus i Krokstad. Ja, det är en ny brevfodring. Jaså? Du har inte börjat avverka din egen skog då? Nej, jag måste ju vänta på förvärvstillståndet. Är du kvar vid sågen? Ja. Du tog inte illa upp att vi var med och bjöd på Lars-Oles på auktionen? Illa upp? Du sa att ni inte var intresserade. Nej, vi tänkte om. Jag menar, huvudsaken var ju att disponenten på sågen inte fick den. Det är någon av de andra spekulanterna som var där. Trottoarbänderna. Ja, vi trissar ju inte upp priset. Inte nämnvärt. Det är ju fri konkurrens. Ja, just det. Behöver du hjälp med sågningen? Nej, det klarar sig. Ja. Ja, vi ses. Ja. Som kommer att snacka fint med mig i skogen. Bernt Båsen. Han var len som en predikant i käften. Är det? Du. Karin. Vad sitter du och flinar för? Besked från apotek. Mm. Det handlar om våra förfäder. Ja. Farfars far och hans affärer. Är du inte intresserad? Kan jag inte påstå? Du har det där? Berglunds sockenbok. Har du fått låna den? Ber henne koka ihop. Du får vara rädd om den. Han har bara den utskriften. Ska han vara rädd om? Berglunds sockenbok. Ska du gå ut? Du ska väl ha mat först? Hungrig hund jagar bäst. Egil, sa jag att du var varm? Ja. Hur är det med Mattias? Ja, som vanligt. Det är nerverna. Ja. Det är inte bra med för mycket arbete.
För lite kan vara ännu värre. Ja. Hon tror han jobbade hårt en gång i tiden, din pappa. Skötte gården ensam, slet som ett djur. Så det så hände någonting, jag vet inte vad han sagt om. Men det gör Johan. Ja, vi har väl inte frågat än. Nej, vi pratar inte så mycket om det. Det blir så. Din farfar, han var inte godtas med heller. Det blir inga kvar då. Jag har ju gått honom en gång. Han var 14 år då. Jag var min första hugg. Kan du ändra om? Så han ville att jag skulle hugga för löpfot. Det skulle bli bättre för mig, så tyckte han. Då var uppe vid Mörkärnsbergen. Grov och kort skog. Han är hugget för kubikfot där jag tjänade dubbelt som. Sista gången. Jag litar på en bonde. Ja, men det gör ingenting. Det är Jöns. Ja, det är Ragnar du. Hej. Alltså, är det du som är på tron? Ja. Ja, jag sitter och tittar lite i den här boken du håller på med. Jaha. Ja, jag skulle vilja prata lite med dig. Det, är du hemma ikväll? Ja, visst. Du är välkommen. Ja, jag kommer med en gång nu. Ja. Vilken skillnad det är. Vadå? Ja, här och hemma hos oss. Vad är det? Ja, ni är mycket mer varma och öppna. Det är bara som du tror. Ja, men ni är ju en riktig familj. Ni tycker ju om varandra. Skulle du höra när vi skäll? Där den här farsan säger att han har slitit ut sig för oss. Vad tror du det känns? Ja, men ni är ju nära varandra. Hemma så är det... Jag har bara ärvt någon sorts tomhetskänsla inför livet. Om vi jämför oss, dig och mig. Du har livslust, det har inte jag. Har du väl? Ja, när jag är tillsammans med dig, inte annars. Du är den första som jag... Jag tycker om dig också. Jag vill skälla på dig ibland. Jag tycker om dig. Att du beskriver hur bolaget bar sig åt för att lura till sig skogsgårdarna, det tycker jag är bra. Men du ska inte blanda in min far. Han gjorde aldrig någon olaglig affär. Har jag påstått det? Det här med att han lånade ut pengar. Och sen övertog egendomarna när de inte kunde betala. Jag har dokument. Det är dokumenterat. Ja, men vad har det i sockenboken att göra? Vad tar du med sånt för? Jag vill visa hur rikedomar har uppkommit. Du skandaliserar mig och min släkt. Som det här med Carl Olsson. Den här snyfthistorien. Att han byggde ett purte i farskog. Och han lyckades föda upp en gris. Och när den var stor så kom far och skulle ha halva grisen i arrende. Det är sant. Det var så. Men han var väl i sin fulla rätt? Varför får jag inte berätta det då? Tryckningen av den där boken lär du inte få någon hjälp med. Jag bekostar utgivningen själv. Spara pengarna till dina barn. De klarar sig. Det är så mycket i den här boken som är bra. Om du tog bort 10 sidor. Inte ett ord. Kan inte du? Får du ut den där boken? Lär du inte ha många vänner kvar här i byn? Den vänskap som inte tål lite sanning, den klarar jag mig utan. Det går ju inte att prata med dig. Du ska inte försöka att ändra i det förflutna, Ragnar. Det kan du inte. Thank you.
Ingen bensin. Och säg inte detta. Nu förstår du ju alltihop. Det fixar sig. Tjenare. Tjena. Är du ledig idag? Ja, vi ska in till stan och handla lite. Julklappar? Nej. När flyttar ni in i villan? Tala inte om det. Efter nyår. Kanske. Blir det vinterbadare? Nej, det är så jävla varmt in i bilen. Vet ni har förklarat att ni vill ingå äktenskap med varandra. Tar alltså du Per-Evert Lövgren denna Karin Sofia Dahl till din hustru att älska henne i nöd och lust? Ja. Tar du Karin Sofia Dahl denna Per-Evert Lövgren till din man att älska honom i nöd och lust? Ja. Ge varandra handen till bekräftelse på detta. Jag förklarar er nu för äkta makar. Glöm aldrig det löfte om trohet för livet som ni nu har avlagt. Lev med varandra i inbördes aktning, kärlek och förtroende och besinna ert ansvar mot kommande släkten. Må endräkt och lycka råda i ert äktenskap och ert hem. Vad gör vi nu? Nu ska vi fotografera oss. Fotografera du inte? Jo visst, vi har någon minne av det. Nej. Det är så jävla dum ut. Det är inte så farligt. Men du som såg på sig värd ut. Spände mig. Ja, du är ju likt åtminstone. Det är jag. Ja. Ja, jag satt för nära. Ja, men du satt ju nästan bakom mig. Man får ju veta det ändå. Ja, ju längre du väntar desto värre blir det. Ja. Okej.
Ni smet iväg som två förbrytare om natten och gjorde det. Ja, men det var fullt dagsljus. Förstår ni inte att vi hade tillfälle till en manifestation? Va? Ja, vi kunde ha samlat hela byn. Ett riktigt bröllop, det hade rensat luften här. Vi hade fått med dem där nere och hela byn. Vi hade fått slut på skitsnacket här. Jag hade inte sparat på varken det ena eller det andra. Det kanske var om. Kunde ni inte ha gett mig den glädjen? Men pappa, det var ju en ren formalitet för att vi skulle kunna ta de där lånen. Vi vill ju inte ha något stort spektakel. Vad jag har sett fram emot detta. Jag kan berätta en annan sak för dig. Vi ska ha barn. Går du för sig det? Ja, det är inga... Vi har talat med läkare och... Ja, det går för sig. Det var ju... Då får jag... Hej. Hej du. Är du på benen redan? Jajamensan. Jag har fått order att vara uppe så mycket som möjligt. Ja. Man får vara tacksam att man får ligga stilla på operationsbordet som han sa. Ja, han sa det ja. Och ni är kalven? Vi försöker. Han har dålig aptit. Han har fått någon magsjuka. Som jag då? Det var inte bra det. Jag är hemma i uppväxten. Titta på mig. Födde ni upp honom järnfattigt? Vad sa du? Järnfattigt? Men här, om man ger dem lite järn så blir köttet ljusare. Det gör ju några kronor per kilo. Vi försökte med våra kalvar men det blev håravfall och diarré och jag vet inte allt. Nej, några sådana experiment har vi inte försökt oss på. Så. Ja, det var duktigt. Han hörde visst vad du sa. Det är första gången i mitt liv som jag kunnat ta semester, så det känns lite underligt. Ja, det tror jag nog. Ska du följa med in och få en kopp? Nej, tack. Det är nog lite innan jag kan dricka kaffe. Jag fick en lista över saker som jag kunde sätta in, men den är inte långt. Lägger han inte här? Jag trodde jag skulle dö. Man ser ju saker och ting på ett annat sätt sen. Nej, jag kom för jag ville prata om en sak. Mm. Nej, jag begriper inte hur det har blivit. Förr hade var och en sitt och man kankat sig fram bäst det gick. Nu vill lantbruksnämnden, vi ska lägga under oss hela byn. Vi får aldrig nog vi. Allt går på lån. Hur det går för de andra, det bryr man sig inte om. Bernt är likadana. Det är ju hemskt. Nu ska vi bli aktiebolag för att slippa skatt. Har ni hört? Det är ju inte arbete längre, det är ju bara affärer. Ja. Nej, jag... Jag vill bara höra att vi inte är ovänner. Nej då. Det lär vi aldrig bli heller. Så mycket har han väl aldrig pratat förut? Nej. Varenda han blev av med 2/3 av magsäcken. Han kanske svarade det han skulle säga förut. Nej.
3.30. Och som är från hörnet till fönstret där. Ja, säg 1.40. Det här är ju lika bra att rycka bort mig. Nej, men låt det vara. Men rör inget. Mät däremellan fönstret. Ja. 70. 70. Ja, nästa mat. Ni åker hem direkt efter rättegången, hör du det? Ja, ja. Och om man försöker köpa ut sprit så försök att hindra honom från det. Hur då? Ge mig en revolver i så fall. Egentligen borde Willy Strid köra dig. Han som lurar dig att dricka. Det är ingen som har lurat mig. Då blir det tysta minuter. Jag går upp till mig. Det är för din skull han kommer. Men jag har inte bett honom. Ni kan väl säga till honom att jag är inte intresserad. Nej, det får du göra själv. Jag förstår inte vad du har emot honom. Snällare människa finns ju inte. Jag vill inte ha någon snäll människa. Jag vill inte ha någon överhuvudtaget. Jag vill leva ensam. Kan man inte få det i det här sammanhanget? Men du kan väl säga det till honom själv. Men lite försiktigt så han inte... Henning, jag tror vi har arbete i lagom. Handgjord. Vadå? Kopparbunken. Slaglöp. En del människor trivs bäst ensamma. Jag är sån. Jag trivs bäst ensam. Nu blir det svårt att få hästen skodd i fortsättningen. Hur gick det? 2 månaders fängelse. Blev det fängelse? Han hade ju 2,3 promille. Inte behöver du sitta i fängelse, vi ordnar läkarintyg. Här ska inte ordnas några intyg. Alltså 2 månaders fängelse, det klarar inte du. Jag har suttit i fängelse snart 50 år. Ska det gå bra? Du har ordnat tillräckligt mycket åt mig. Vi får vara slut med det nu. Ja, nu börjar det. Men jag vill inte ha någon mer frisedel. Du får göra mig arvlös om du vill. Jag har redan gjort. Vad säger du för någonting? Arvlös? Jag står som garant i banken för Karin och Per, det är så farligt det, va? Från dig. Om det vore så väl ändå. Jag går lägga nu, farsa. Ta igen dig. Jag ska ordna sig och åker in så fort som möjligt.
Gick det bra? Ja. Det blir inte svårt att köra i den skogen. Kan ta ut det mesta med traktorn. Man bygger några broar bara. Har du gått in och värm dig? Nej, Karin väntar med maten. Hej. Hej. Fan vad det är kallt. Du vet, jag ska få ut virket. Vad blir det för mat? Finns inte handskar som hjälper. Är det? Där kommer jag. När lantbruksnämnden finner att dödsboet efter Olaus Olsson fastigheten Kroksta 1-2 bör tagas i anspråk för att underlätta bildandet av brukningsenhet av ändamålsenlig storlek och egoanordning avslås är det förvärvsansökan jämlikt 5 paragrafen jordförvärvslagen. Erik Näslund, direktör. Peter Nilsson, avdelningsdirektör. Blev du inte kapitalist då? Du, det var aldrig meningen heller. Jag ville bara jobba i den där skogen. Gallra och ta bort vindfällorna. Ta bort den äldsta skogen och plantera ny. Ordna med vägar, dika ut. Jag skulle sköta den där skogen, tänkte jag. Måste du äga den för det då? Ja, det är klart. Du kan inte sköta andra skogar de jobbar i. Alla kan inte äga skog. Du får bestämma det. Vad du är för något. Självaste jägmästaren. Hej du. Ja, jag skulle titta på ett skifte här uppe. Hur går det för dig? Jo, här finns väl jobb ett par dagar till. Vad är det för skifte? Ja, det är ett dödsbo vi har köpt in. Olaus Olsen från Kroksta. Alltså, har bolaget köpt in Olaus Olsen? Ja. Då kanske man kan få jobb på nära håll i vinter då. Nej. Vi ska ta ut en 10 000 kubikmeter. Vi får sätta in en processor. Jag skulle gärna vilja ha utbildning på en sån där. Det är ryggen, vet du. Du har för mycket frånvaro. En sån där maskin får aldrig stå stilla. Lantbruksnämnden
frågar bolaget om de vill ha gården. Ja, svarar bolaget. Lantbruksnämnden löser in gården, säljer den till bolaget för det pris som du bjöd. Ja, så får du handpenningen tillbaka. Och långnäsan. Sen kalhygger bolaget. Det hade du aldrig fått göra. Nej, vad skulle de på auktionen göra? Förr sågade man med svans. Sen kom motorsågen. Man avverkade 3 gånger så mycket per dag. Vi borde ha blivit förmögna, varenda skogsarbetare. Men det blev inte. Därför att priserna sjönk. Plötsligt blev arbetet mindre värt därför att det gick fortare. Men virket var lika mycket värt. Vart tog den vinsten vägen? De skäl från oss. Förstår du mig? Mm. Ja. Änkan till den förra bolagsdisponenten. Hon bor på Rivieran, slott, med betjänten. Och här blir kalhyggen ut sen. Jag har jobbat för bolaget i 25 år. Jag äger inte torpet jag bor i. Nu har ryggen pajat. De vill skicka mig till arbetande människors sophög. Annars. Det här är det säkraste sättet att förbli fattig. Vet du vad det är? Att arbeta. Förstår du mig? Är jag nog tydlig? Vi skulle kunna överklaga hos Lantbruksstyrelsen. Men det är utsiktslöst. Jag försökte prata med ortsombudet för lantbruksnämnden här uppe. Men jag kunde lika gärna prata med väggen. Det kanske är meningen att staten ska köpa in skogsbolagen via AP-fonderna. Så det är därför som lantbruksnämnden har... Ja. Du kan ju ha dina teorier. Det hjälper ju inte oss. Vi tänker flytta härifrån. Jag vet inte, du gör ingenting. Jag menar, du hänger hemma hos mig jämt, jag hinner inte läsa. Jag måste klara av mina kurser. Ja, du är så slö. Ja, det smittar av sig. Jag menar, vi passar inte ihop. Nej, jag kan inte vara kvar på sågen längre. Ingen framtid där. Men några andra jobb finns inte. Karin, vill du studera? Ja, nu när jag inte får bli kamrer så... Att det skulle gå så här. Ja. Alla planer vi hade. Världsmästaren på boxning. Det är
Ja, just så. Ja. Vem är det? Demonstrationer av studenter som blev en förevändning den här gången för militären att slå till. Det var väldiga protester från samma grupp, studenterna, som drev fram militären. Alltid ska de trycka på det ordet på dagen för 3 år sedan. Hör du det? Som gav Thailand en period av civilt styre och demokratiska experiment. Den gamla militärregeringen hade varit USAs trognaste allierade under Vietnamkriget. Från baser här. Välkomna till Nygammal. Här. Lars-Göran. Bröderna Almqvist. Så vad jag än får tag på så blir jag påmind om. Titta här. Skogsekonomi. Vad pluggar den boken? Tänk om vi gav upp för lätt. Nej, bolagen har redan börjat avverka. Vad känner du egentligen? Har du börjat med det där Löfgrenska tikandet igen? Jag får inte veta någonting. Ja, jag känner. Men du, jag kan gå upp på Riksarkivet. Bara jag får en lista på vad du vill veta. Boken. Greta är så sjuk. Jag orkar inte. Det skulle vara bra om den blir färdig så folk får reda på saker och ting. Du kan försöka. Har han fått något jobb än? Ja, han spelar ju med den där orkestern. Det är väl ingen jobb? Ja, men det kan väl bli det? Ja, men varför inte? Men Anders kan väl bli musiker, han är ju begåvad. Ja, varför ska allting vara så hopplöst just för oss? Den där familjen som du jobbar hos, Eklunds. Mm. De har ju en son som är pianist. Ja, men han har ju gått på akademin. Men Anders kan väl utbilda sig han också? Jag tycker du har fått en sån underlig inställning sen du började hos den här familjen. Det är fint att handla där och fint att handla där. Fint att bo i Örgryte och Hovås. Men här ute, här kan man ju bara inte bo.
Men ni måste väl inte bo här? Men ska man riva husen då? Alla säger att det är så dåligt att bo här ute. Till slut så tror vi ju att vi är dåliga bara för att vi bor här ute. Och hur ska man kunna göra någonting då? När vi blev lurade hit ut. Nu är pappa död. Det är så svårt som det kan bli. Men nu är vi här. Och vi är inte ensamma. Mat, mat, mat. Det är det enda jag kan göra för dig nu. Har ni gjort slut nu? Definitivt. Mm. Vad skriver han? Han har inte mått så bra på 20 år, skriver han. Först trodde jag att det var för att han slapp mig, men han vill jag ska komma och hälsa på honom. Han har tält en käpp som han ska ställa under dörrbredet. Jag förstår inte vad han menar med det. Du får väl reda på det. Om du åker dit. Så det bär iväg nu. Den sån här by kan man nog aldrig åka ifrån.